Slimy Rancher. Är det dags för idag? Avsnitt nummer 2. Så vi tar ladda. Sen YouTube. Och så här är det att YouTube tänkte jag att den skulle heta för stunden min save. Men sen skulle jag byta något spel, tänkte jag. Eller nej, inte något spelnamn. Men sen märkte jag att man kan inte byta namn. Så nu får ni heta YouTube. Ja, vi går in i S7. Och jag har spelat lite lite AFK. Eller vad man säger nu igen. Jag vet inte. Off-cam menar jag. Inte AFK. Off-cam. Bara pytte lite. Jag har samlat in lite mera pengar. Fått en hönsgård. Jag har bara gjort lite. Och jag har hur många plots ligger här. Det visste jag inte. Okej, då är det bara att samla in som man brukar göra. Och som vanligt så är det lite grej med micken här. Okej. Samlar in dina plorts. Sådär. 13 plorts. Nice. Och sen bling. Nice. Okej. Då och på den här lilla tiden så gjorde jag så här att jag ringde den här personen. Så här blir det automatiskt att man ringer upp någon. Och då vill den få det och det, så får jag det. Och det är liksom jättebra grejer. Det är 500 kronor. Men jag har ju inte då tid. Det är bara 4 minuter. Och jag har inte fått den där lilla plotsen. Så att hur ska jag få det då? Precis, jag kommer inte att få det. Så jag måste få några typ massa grejer. Sen göra så fel. Varför gjorde jag så? Spejan, var försiktigare. Ja. Okej. Du äter kött, ja. Och du hade en mat i din mun. Du kanske råkar ha den. Ja, jag vet inte. Vänta. Nej! Okej, ett tips. Om man håller in den här och sen när den gapar och boom, så skjuter man ut den. Helst ut mot havet. Och gör inte så som jag gjorde nu, för jag skjuter ju inte ut mot havet. Okej, vänta tills den öppnar sin mun. För då får man ett extra bort. Eller så här. Jag gjorde en till. Hur händer det här? Nej, det är flera stycken. Skit också. Den har verkat försvinna. Tur. Okej. Du behöver inte vara rädd med det. Jag har löst allting. Okej, just det. Massa blod. Nice. Okej, jag har en hörna. Ät inte min hörna. Dumma slimes. Äter det jag vill ha. Okej. Mer såna här. Namn frukt. Så rammar jag hit. Alltså det är så många plurts här. I love it. Eller jag trodde den var grön fast jag var inte. Okej, boom. Vänta. Jag fick en ny grej upplöst. Det kanske är någonting hemma. Jag kan springa dit och lucka vad som har hänt. Jag har 2003 203 KR, alltså kronor. Så det är ju väldigt bra. Okej, då vill jag bara säga det är någonting här, va? Just det, ja. Är det här nytt? Nej, jo. Jag vet inte om den här är ny. Skriv i kommentarerna om man kan om den är ny. Okej, samla in plursen. De här plursen kommer inte från det, så ni bara vet. Jag såg att någon ringde där, så jag måste fixa det. Kan jag pricka härifrån hörnan? Och blum! Pricka? Jag prickar! Woo! Jag är bäst. Nej, ät inte mina såna där gubbar. Det borde verkligen fixas tak på den här. Här, luftnät. Men det kostar 425 kr. Jag har inte riktigt råd med den här. Men någon gång kommer jag nog få det. Okej. Ni ska få lite mera food. Och hörni, vänta, hur mycket kostar en till korall? Jag kan köpa en till korall. Yes! För då kan jag samla in de här. Jag tänkte precis säga. Jag klipper tills jag har råd med en ny korall. Fast jag hade ju det så.
Jag behöver inte klippa. I alla fall. Okej. Raka väggar, det behöver jag inte ha just nu. Men någon gång i framtiden så kommer jag ju få det 100%. Alltså det har redan gått 5 minuter, så tiden går snabbt när man har kul. Och som sagt, på tal om kul, det här är ett jättekul spel. Och jag rekommenderar det verkligen till er. Okej. Alltså om man går in i mitt hus så ser man ju här. Det var någonting där. Och någonting, en liten kudde där. Men alltså, ja, för att man ser ju bara sig själv. Och sen lite bakgrund i huset. Jag önskar verkligen om det skulle komma någon uppdatering som det kommer nästa år 2022. Så hoppas jag att i den uppdateringen så kan man gå in i huset. Liksom att dörren öppnas så kan man liksom kliva in. Det önskar jag att man kunde göra. 1 minut och 10 sekunder kvar, kommer aldrig hinna. Okej. Nu är det inte bra för vi har ju 28 kronor. Så det är ju väldigt dåligt. Men jag får ju samla lite mat. Plus. Just det, förresten. Jag kan kolla här. Här är det. Och så slimes och sen stenslime. Den här heter grönsaker och den favorit är hjärtbeta. Okej. Så grönsaker är den. Och vad är och det där morötter, är det grönsaker? Ja, det är grönsak. Då kan jag slänga in lite morötter till de här alltså jag är så dålig på att prata. De här slimesen. Så kommer de få en morot. Ja, det är liksom det enda jag har. Så vad ska jag göra åt det? Slänger in. Nice i to go, som Thomas brukar säga. Okej. Gillar ni det? Hallå, ät det då! Hallå, så det. Gillar du det? Ja, det gillar det. Vilken fin plurt. Okej, blom. Nej, jag missade. Blom. 26 kr. Nice. Okej, säg hej. Alltså jag får massa brev. Det här, skärmpost. Så, vad ska jag ens läsa? Kanske ska läsa någonting här. Nej, jag orkar inte. Som sagt, jag kommer nog inte läsa massa brev och text och så, för jag orkar inte. Och ni kommer inte heller orka. Okej. Om vi gör ni här. Om möjligt. Okej, jag orkar inte läsa här. Okej, vi behöver lägga in kattslime, stenslime, det har vi. Och sen en sån behöver vi lägga in där. Så får vi det här. Och 500 kr. Nice. Men jag tänker att vi behöver inte göra det just nu. Men där har jag plort. Ja, jag hade plort. Oj. Jag har ju plort över, det visste jag inte. Okej, kan jag pricka härifrån? Några i alla fall. Okej, hur långt kan jag pricka? En. Yes. En. Okej. Men jag liksom bara låsa upp det här sättet. Och sen ser jag att man kan gå in där. Men det är så, ja just det, för det är säkert en slime-nyckel där eller någonting. För att annars skulle vi kunna gå in där. Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Och det brukar inte Tom säga. Och om ni vet säkert vem Tom är. Men ni som inte vet vem Tom är, det är YouTuber som jag gillar ganska mycket. Jag gillar mest Duno. Okej. Och mig själv då. Okej. Vad ska vi göra nu? Ja, vad ska vi göra nu? Vi kanske kan utforska världen lite. Några kycklingar. Just, hörna! Inte ätit den. Nu var det i alla fall snälla. Och så lite frukt. Det är ingen som äter frukt. Eller jo, bara de här rosa slimes som äter frukt. Men annars behöver jag inte dem. Massa morötter. Oj. Nice. Vänta. Nej, det där är inte där borta. Men vad är det här då? Ja, just det, grottan. Den här grottan. Och det är en dödskalle där. Är det en begravning här? Jag ser. Jag ser vad som är. Shit, de är elaka. En slime-dörr. Vi är här. Här har vi inte varit, men vi kan inte gå in här för din slime dör. Jag dör för din slime dör. Okej.
Kanske... Hörrni, det heter allt. Okej, vill ni ha det här? Vill ni ha det? Vill ni ha det? Ni kanske blir snälla då. Nej, du vill bara... jag stick. 18 HP! Oh my god! Spejan, du måste vara försiktigare. Oh my god! Jag ska inte göra sådana där saker när jag har sådär lite liv. Alltså jag måste vara försiktig och jag märkte inte ens det. Oh my god, spejan. Alltså jag är för oförsiktig alltså. Det går inte att beskriva. En annan väg. Eller har jag varit här förut? Ja, det har jag. Just det, det var här jag var. Okej, hur långt har det gått på videon? Det har gått 10 minuter. Jag tänker att jag kan faktiskt avsluta. Shit, jag håller på att ramla ner. Alltså jag är så oförsiktig. Jag tänker att jag kan avsluta videon här. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Den här var avsnitt 2 av Slime Rancher med Spajan. Och det var dag 3. Alltså inte... Eller... I alla fall, det var dag 3. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte likea och prenumerera. Alltså jag kan inte säga prenumerera. Hoppas att att ni fattar vad det betyder. Så får ni ha så gott nu. Och så har jag likea. Ja, det måste ni göra. Och kommentera något bra. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej då! Woo!